Då ska vi prata lite grann om turordningsregler vid uppsägning på grund av arbetsbrist. Och som jag nämnt tidigare så är det så att det är arbetsgivaren, och de här behöver jag inte på mig, det ser dumt ut. Det har jag nämnt tidigare att det är arbetsgivaren som definierar om det föreligger arbetsbrist eller inte. Arbetsbrist var ju att det helt enkelt inte finns arbete till mig som arbetstagare längre. Arbetsgivaren kanske inte har råd att ha kvar mig, eller min tjänst behövs inte längre. Ja, marknaden har förändrats på något sätt, så att det jag gör behövs inte längre. Det skulle också kunna vara att det jag har gjort tidigare gör en robot nu, och då behövs jag inte heller. Så att, det är också arbetsbrist. Och då sa jag att det är arbetsgivaren som bestämmer om det är arbetsbrist, och det är då ett sakligt skäl för uppsägning. Och det kan ju då kännas som att, men då kan ju arbetsgivaren bara hitta på det och säga upp mig på grund av arbetsbrist och sen anställa någon annan. Ja, och här kommer då det första exemplet på varför det inte riktigt är så enkelt för en arbetsgivare. Turordningsregler, ni har säkert hört talas om det. Är det så att man sägs upp på grund av arbetsbrist? De här reglerna gäller alltså inte vid uppsägning på grund av personliga förhållanden, utan bara vid arbetsbrist. Vid arbetsbrist så ska man beakta en viss turordning när man säger upp sina anställda. Och det här framgår av bestämmelser i 22 paragrafen, som jag redan nu ska säga är semidispositiva. Så här kan arbetsmarknadens parter via kollektivavtal, som jag pratat om innan, göra avsteg från de här turordningsreglerna. Men om det inte finns sånt, då gäller de här turordningsreglerna. Och efter lagändringen nu 2022 så gäller då det här. En arbetsgivare får undanta högst tre personer från turordningsreglerna. Här fanns det tidigare en begränsning av att det här gällde bara de. Man fick bara göra undantag från turordningsreglerna om man var en liten arbetsplats med högst 10 anställda. Nu gäller inte det längre, utan nu spelar det liksom ingen roll hur liten eller stor arbetsplatsen är. Man får alltid från arbetsgivarens sida göra tre undantag. Jag kan förklara hur det går till alldeles strax, eller vad det får för konsekvens alldeles strax. När man fastställer den så kallade turordningslistan, säg att på mitt arbete så finns det, säg att jag jobbar på lager, och så då finns det 10 stycken lagerarbetare. Och lagrets orderingången har minskat, så att vi behövs inte lika många på lagret längre. Det behövs bara 5 stycken. Och då är det ju så att då föreligger arbetsbrist, och då har arbetsgivaren rätt att säga upp 5 stycken då. Men då får inte arbetsgivaren själv välja vilka 5 detta ska vara. Utan då är huvudregeln att man ska börja med att göra en turordningslista. Och då är det så att de som har arbetat längre än någon annan, de har då förtur till att behålla sin anställning. Om vi vänder på det så är det så att i tur och ordning ska arbetsgivaren säga upp den som har arbetat kortast, näst kortast och så vidare. Så den som har jobbat längre än någon annan har alltså en större anställningstrygghet enligt reglerna om turordning. De här reglerna är gamla och har funnits för att skydda mycket, tror jag, de som har jobbat länge på en arbetsplats. Att man kanske har lite svårare att ställa om när man har jobbat länge på en arbetsplats och så, och att man då ska skyddas utifrån det. Nu görs det. 2022 gjordes reglerna om så att man får undanta 3 personer från den här turordningslistan. Så att om vi då tar mitt exempel med lagerarbetet, då det var 10 stycken och man skulle säga upp 5 stycken på grund av arbetsbrist. Och så råkade det vara så att 2 av dem som skulle sägas upp på grund av den här turordningslistan, det kanske är den som anställdes allra senast, bara för en månad sedan, och sen så en som anställdes för ett år sedan. De 2 vill man ha kvar, för att arbetsgivaren tycker att de är ju superduktiga. De tror jag på liksom. Det här är framtiden för vårt lager. Då kan man liksom plocka bort dem från turordningslistan. Och sen så då hoppar man ner och så säger man upp några andra istället. Och här får man alltså göra 3 sådana här undantag från turordningslistan. Det här minskar ju anställningstryggheten om vi då jämför lite kort hur det var innan lagändringen 2022.
där det här bara gällde väldigt små arbetsplatser. Det här minskar anställningstryggheten för de som har jobbat länge, men är du ny, ung på arbetsmarknaden så kanske det är så att du kan gynnas av de här bestämmelserna eftersom det kan då föreligga en situation där din arbetsgivare faktiskt väljer att behålla dig och därför, och då plockas du bort ur turordningslistan som man gör. Men ändå så är det ju så här att arbetsgivaren kan inte hur som helst och hur många som helst bestämma vem som ska sägas upp. Och därför blir det också svårt för arbetsgivaren att använda det här, eller svårare för arbetsgivaren att använda det här med arbetsbrist som någon slags fiktiv eller påhittad skäl för att säga upp en viss specifik person. Eftersom man, ja, det går ju om det är den sist anställda eller så, eller man inte kan göra tillräckligt många eller att man kan göra tillräckligt många undantag. Men annars så är det, har man 10 och det är den som har varit anställd allra längst som man vill bli av med, då kan man inte bli av med den på grund genom att hävda de här turordnings eller förlåt, genom att hävda arbetsbrist. För den är ju skyddad då, för man får inte göra så många undantag så att man kommer fram till den i listan. Som ni ser här så har också ålder viss betydelse. Om man har varit anställd lika länge så gäller att man har företräde om man har hög ålder. Om det är så att arbetsgivaren säger upp mig i strid med turordningsreglerna, det vill säga att det här var inte enligt lagens bestämmelser om turordningsreglerna. Då är det så att jag kan ändå inte tvinga mig kvar på arbetsplatsen. Så att det är så att arbetsgivaren kan säga upp mig. Men då har jag rätt till skadestånd. Och mer om skadestånd kommer i en avslutande del längre fram här i den här lektionsserien. Men så nu konstaterar vi bara att är det så att jag blir uppsagd på grund av arbetsbrist i strid med turordningsreglerna, då kan jag inte tvinga mig kvar. Arbetsgivaren har ju rätt att ångra sig då, och shit, nu gjorde jag fel, så att du får tillbaka jobbet. Men om arbetsgivaren säger nej, jag står fast vid det här, du ska bort, då kan jag inte tvinga mig kvar. Men däremot så kan jag kräva skadestånd då för den skada jag lider på grund av att jag blev av med mitt jobb. Det här var som en del i min inspelning som alltså hänger ihop med begreppet uppsägning på grund av arbetsbrist. Och då måste man alltså iaktta en viss turordning.